sig Jerusalem och var vid Befage och Betania vid Olivberget skickade han iväg två av sina lärjungar och sa till dem: gå bort till byn framme. När ni kommer in igen hittar ni genast en ung åsna som står bunden där. En som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar vad er vad ni gör, så svara bara: Herren behöver den och han ska strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg. En ung åsna stod bunden ute på gatan vid en port, och de tog den. Några av dem stod där och frågade: vad gör ni? Tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt, och då lät man dem gå. Sina mantlar på vägen. Andra strödde ut löv som de tog från träden runt omkring. Och det som gick före och det som följde efter ropade: Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignad är vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden, så kommer han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12.